Marika, ska du till helvetet? Nej, då ska jag dit. Alla skolkar från religionen, till och med läraren. Och jag är ju uppväxt i en frireligiös familj. Vi på bönemöte. I hopp om att det skulle vara handpåläggning. Man vill bara över till killarna. Kommer fram en människa som är lite för glad. Nej, vilken underbar dag det är idag. Då är det lätt att tro att det är en psykiskt sjuk människa. Men det är det inte, det är en pingstvän. Nu ska vi snacka religion i en och en halv timme. Raus! Ni ska få gå Marikas bibelskola. Jesus glider in där bara... Den snyggaste kamelen, alla bara, shit vad snygg. Han bara, pappa fixar. Gud vad du tjatar om religion hela tiden, Marika. Och de tre vise männen kommer dit med presenterna guld, rökelse och myrra. Och när jag läste det så tänkte jag bara, män ska inte köpa presenter. Hon skulle vara om alla var homosexuella. Det var ju kul att du blev kär i någon i alla fall. Alla!